Så budskapet är ju att träna åtminstone en gång i veckan regelbundet och försök höja när du kan belastningen. Då får du effekt, det kan man säga, även om du är 89 år. Ja, syftet med Happy Senior det var ju att fokusera på den här gruppen över 65 år och deras fysiska aktivitet och deras egentligen livssituation kan man säga då. Ju fler muskler du har, desto mer ämnesomsättning har du. Och ökar du ämnesomsättningen, då får du plötsligt en större cirkulation i kroppen och du jobbar mer, ditt hjärta jobbar mer, du tar in mer ämnen i kroppen och du får liksom en aktivitet i hela kroppen som är positiv då. Anpassning är ju så att det är ett visst antal maskiner, 9 stycken då, som Omnium tillhandahåller i projektet då. Och då är det så att man kan reglera de här maskinerna från egentligen 5 kilo så upp till 90 kilo typ va, för varje maskin. Omnium skulle jag säga är bra på det sättet att det är maskiner som är lätta att förstå. Det är maskiner där man kan reglera vikten och anpassa efter sin prestationsförmåga. Så att när min prestation ökar så kan jag öka också belastningen på maskinerna. Och det är lätt att känna igen utförandet i maskinerna från ett vanligt gym. Så det är en benpress som finns på ett vanligt gym, ja det finns också där och till exempel, eller bänkpress och så vidare. Så det är vanliga rörelser på ett vanligt gym, men som du nu hittar i en utemiljö. Och det är ju väldigt, tror jag, väldigt sällsynt att vi hittar sådana, den typen av gymutrustning utomhus då.